IFK Göteborg tvåa det i år. Där är Per Karlsson i AIK som ska sköta ett längre kast kan vi tro. Mot Robert Oman Persson. Ingen träffar den där första gången. Och bara Mohamed Bagoura gör ju ett konstmål som sänder signalen till hela 0-3-området. AIK saknar inte Tete Bagoura. AIK har cykelsparkande Mohamed Bagoura. Och Solna-laget leder efter bara knappt 2 minuter. Till mål. Det är ett långt inkast, men inkast ska inte få studsa in i straffområdet. Där är bristen i den här situationen. Sen gör Mohamed det smart. Han backar in i Kalle Svensson som tvingas flytta sig bakåt och inte kan gå in i dueller. Backen in och så sedan kommer cykelsparken som är ett tekniskt mycket, mycket svårt nummer som Mohamed Bagoura gör riktigt, riktigt elegant. Men som sagt var, kroppskontakten med Kalle Svensson. Och här kommer IFK Göteborg, Sebastian Eriksson, fan i straff! IFK har straffspark! Och det är inte ens efter en minut från AIKs ledningsmål så står Jonas Eriksson och talar om att det är straffspark för IFK Göteborg sen Sebastian Eriksson faller på Niklas Backman. Eriksson är straffgladast att utdöma straffar i Allsvenskan. Han har pekat på punkten 8 gånger i år. Här är situationen. Ja, att Niklas Backman stänger vägen för Sebastian Eriksson, det råder ingen tvivel om. Sen, det är till tusan Lasse, där får du hjälpa mig. Hur är det med den här stängningsregeln kontra... Stängning indirekt frispark om det är så. Ja, det är så att det som jag känner skulle kunna vara alternativet. Stängning och obstruktion med indirekt frispark i sånt. Ja. Här kan det vara så att han tycker att Backman går in eventuellt med näven på något sätt också. Vi kan nog titta på det. Nu ligger nämligen Sebastian Eriksson i förvård. Vi kanske kan se situationen en gång till. Som kom för bara knappa minuten sen. Här händer det grejer. Ja. 1-0 AIK, Mohamed Bagoura och sen den här straffsparken. Ja, Backman går ju absolut inte på någonting som har med bollen att göra. Det gör Sebastian Eriksson riktigt bra, det lyftet. Sen vill ju Sebastian Eriksson ha kontakten och får den. Och därefter straff också. Som sagt, för skulle det blåsas någonting där känns det lite grann som att jag skulle vara för den stängningen i så fall. Tobias Hussein har inte gjort mål mot AIK i IFK-tröja. Han missade en straffspark.